Har vi en kleman hiss någonstans? För 2 minuter på vagnet. Det klarar vi den här hissen. Jag har en sån här hiss moderniserad av kleman. När moderniserad, där ser man en gamla. Där är den nya. En sån här nesern där moderniserad av kleman. Jag vill åka ner för att tänka på man. Ta en cab, ju här inget. Vallhöllskärfärdhuset heter det här. Jag vet om att det har varit en sån här hiss tidigare. Fast den är moderniserad. Det hör jag på motorn också. Moderniserad av kläder. That's it.